Nu ska jag prata om trianglar och olika former av trianglar. Men En triangel har 180 grader. Detta kan man bevisa på följande sätt. Det här är ganska vanligt. Ja, vi tar en triangel och sen så drar vi isär de här tre olika hörnen. Nu ska jag lägga ihop detta då. Nu har jag lagt ihop de här olika vinklarna i triangeln och nu ser jag här att det blir en rak vinkel. Det här har jag pratat om tidigare, en rak vinkel har 180 grader. Alltså en triangel har 180 grader. Om vi vet att en triangel har 180 grader då kan vi lösa sådana här uppgifter. Om vi vet två vinklar i en triangel ja men då kan vi få ut en tredje vinkel. Det här är en uppgift. Då vet vi att den vinkeln är 46 den är 59. Ja, men då vet vi att om vi lägger ihop, om vi adderar de här tre, då blir det 180. Då kan vi lösa ut detta. Vi lägger ihop dem till exempel. Så kan vi använda pekfingermetoden. Ja, då ser vi att det här är 75 grader. Det finns något som heter en liksidig triangel. En liksidig innebär att sidorna är lika långa i en triangel. Och om alla sidor är lika långa då blir vinklarna lika stora. Så här blir det 60 grader vid varje vinkel. För 60 plus 60 plus 60 är 180. Sen har vi något som heter likbent triangel. Då innebär det att två sidor är lika långa. Om man tittar här. Ja, sidan mellan C och B och C och A är lika långa. Ja, Då måste ju faktiskt den vinkeln och den här vinkeln, de här måste vara lika stora. Man skulle kunna tänka att vi har en gubbe så här. De har lika ben likbent. Nu har vi en uppgift kring en likbent triangel. En likbent triangel innebar att två sidor var lika långa och då blir två vinklar lika stora. Ja, och då står det så här att vinkeln A är 30 grader, ja men då måste B vara 30 grader också, för detta är likbent. Så den är 30 och den är 30 och den är något annat då. Och sen kan vi räkna ut den här vinkeln. Då är det så här att alla de här tre vinklarna tillsammans ska bli 180 grader. Vi vet att den är 30 och den är 30, det är ju 60. Då kan vi ställa upp det så här, 180 minus 60 är lika med 120. Sen finns det rätvinklig triangel. I en annan film har jag pratat om att en rät vinkel är 90 grader. Om vi har en rät vinkel då blir det en rätvinklig triangel. Nu ska vi titta på en uppgift. En rät vinkel, alltså som är 90 grader, då ritar vi så här, en liten fyrkant. De här andra vinklarna är, ritar vi inte som en fyrkant. Då vet vi att den är 90. Den är 35, då kan vi faktiskt räkna ut hur mycket C är. För att De här tre tillsammans ska bli 180, hur mycket blir C? Svaret är 55. 55 plus 35 är 90. 90 plus 90 är 180.